Idag så har jag tänkt att hålla predikan och sen ska vi vara med om en dopförrättning som vi ser fram emot. Och sen så ska vi få be lite tillsammans. Och det är ju så, när man läser om Jesus i Nya Testamentet så är det liksom två grupper av människor som verkar finnas i hans närhet hela tiden. Dels är det människor som är ganska misslyckade i andras ögon. De kallas till och med för syndare, alltså misslyckare. En del av dem har varit prostituerade, en del har varit tullindrivare eller sysslat med annat. Så de är ganska föraktade, de är liksom outcasts. Och sen finns det en annan grupp som ofta är nära Jesus också, och det är de religiösa. De liksom granskar ofta Jesus, vad han säger, vad han inte säger. Så de här två grupperna återkommer hela tiden. Ibland kallas de för de rättfärdiga, de som har allting rätt. Och de orättfärdiga, de som liksom inte har saker på plats. De här grupperna återkommer hela tiden. Och det finns ett tillfälle i Lukas när det här blir ganska tydligt. Då står det så här i Lukas 15, vers 1. Alla tullindrivare och syndare sökte sig till Jesus för att höra honom. Fariserna och de skriftlärda, de religiösa, de förargade sig och sa: den mannen, han umgås med syndare och äter med dem. Då gav han dem denna liknelse. Och så ger Jesus en berättelse. Och på något sätt så ger Jesus en berättelse som är en av de absolut viktigaste i hela Nya Testamentet. Många av er känner igen den. Men framförallt så är den viktig för att den säger någonting om vem Gud är och hur han ser på oss människor. Häng med. Berättelsen är följande. I modern tappning så skulle man kunna säga att den handlar om en pappa. Det handlar om en familj. Pappan är familjeföretagare. Han har ett företag i typ Gnosjö eller i Töreboda eller någon annan plats. Han är en bra pappa. Han är med i Rotary, samlar in pengar till barncancerfonden och annat. En stark man. Han har liksom drivit igång det här företaget. Det går bra, han är stabil. Och sen har han två söner. Och bägge sönerna ska ju liksom in i det här familjeföretaget. Den äldsta sonen, han tar det här på största allvar. Han har läst rätt utbildning. Han har liksom engagerat sig i pappas frågor. Han har läst Dagens Industri sedan han växte upp. Han går och lägger sig tid för att vara pigg dagen efter. Han har liksom ordning och reda på grejerna. Sen har ju pappan en son till. Och han är lite motsatsen kan man säga till den äldre sonen. Han är det enda som egentligen skulle man kunna säga detsamma, det är ju att de har samma pappa. Men han är inte riktigt lika ansvarstagande som ofta inte yngre bröder är, om du är det, eller syster. Det är ju ofta en äldre som är lite mer ansvarstagande. Han är sladdson, han, när de andra går och lägger sig då börjar han gamea, typ. Och han är ju en av dem som hela tiden tänker att det skulle vara lite bättre någon annanstans. Om han bara kom bort från Töreboda eller Gnosjö, om han fick flytta till Stockholm eller London eller New York, om han liksom bara kunde ta sig ur det där lite trångsynta och småsynta och bara få lämna det, då skulle han bli fri. Det här är den här familjen. Vi har pappan, ansvarstagande, god, familjefadern. Sen har vi den äldre sonen, ordningsam, ordning och reda. Och sen har vi den yngre, lite mer oansvarige äventyran. Och så berättar Jesus att den här yngre sonen, en dag när de sitter där och käkar sin frulle, så vänder han sig om till sin pappa och så säger han: nej men du, nu är det dags för mig att ge mig av. Jag har varit hemma i den här familjen i så många år. Nu är jag 18 bast. Jag vill bara lämna allt det här. Det finns inget krav att jag ska bo hemma hos dig längre. Så nu när jag får, då drar jag. Och by the way, farsan, så vet jag ju att när du en gång kolar vippen, då ska jag ju ändå få arva lite av dig. Så jag tänkte så här: varför vänta tills du dör? Så han ber farsan om arvet redan nu. Och
Alla de som hörde den här först, inte ni då, utan de som lyssnade på Jesus första gången, om ni minns. Det är nu de reagerar kraftfullt. Här har vi alltså en son som kommer till sin far och så säger han: du, jag vill inte längre bo hemma hos dig. Jag vill inte ta över ditt familjeföretag. Jag vill inte ha någonting med dig att göra. Jag skulle till och med önska att du var död. Det enda jag vill ha av dig, pappa, det är dina pengar. Om de hörde det på Jesus tid, då skulle de liksom ställt sig upp och skrika till Jesus: vilken syndare. Han sviker sin far, han sviker sin familj, han går emot allt vad heder heter. Men vad gör pappan då? Ja, pappan skulle ju kunna sagt till den här sonen: du, här har jag betalt hela ditt liv. Jag har betalt för dig, jag har ordnat för dig, jag har grejat för dig. Och äntligen när du liksom vet hur man bäddar sängen, då drar du. Han skulle kunna sagt till honom att: du, om du går nu så vill jag aldrig mer se dig. Han kunde sagt: dörren är där, farväl, vi kommer aldrig mer ses. Men det säger han inte. Det står inte i texten att pappan säger till sonen: vad skönt, det är bara en till som ska äta. Men det står att pappan tar farväl av sonen. Och så lämnar sonen den här familjen och så ger han sig av. Och alla ni som känner till den här storyn, ni vet ju att, jag ska inte liksom crasha det, men ni vet ju att sonen kommer tillbaks senare. Och då kan vi undra sig, varför kommer han tillbaka? Och då tror jag att det har precis med det här ögonblicket att göra. För när han ska gå, vad säger pappan då? Ja, men det är som att pappan på något sätt är säkert besviken, säkert orolig. Hur ska det gå? Men han härbärgerar allt det. Och så säger han: farväl. Sköt om dig. Hade han sagt: du är en misslyckad son, jag tycker bättre om din äldre bror, det kommer aldrig bli någonting av dig, då tror jag aldrig sonen hade återvänt. Och det har jag tänkt på ibland i mitt eget liv. Om någonting går sönder, en relation eller om man hamnar i en konflikt. Om man ibland förmår sig att inte drämma till och säga: men du vet vad jag tycker om dig. Utan håller det inom dig och säger: du, vad tråkigt att det blev så här. Sköt om dig. Då är det så ofta det faktiskt har blivit bra på slutet. En vecka senare, några månader senare, något år senare. Och så berättar ju berättelsen i alla fall att sonen sticker typ till Stockholm. Han träffar nya kompisar, han lever upp alla pengar, han blir barskrapad. Och så säger ju berättelsen följande. Då, när han inte hade någonting, då kom han till besinning och tänkte: hur många daglönar hos min far har inte mat i överflöd? Och här svälter jag ihjäl. Jag ger mig av hem till min far och säger till honom: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en av dina daglönare. Det står att han kommer till besinning. Han kommer till någon slags insikt. Och jag tror att den här berättelsen, den säger ju ett par grejer. För det första är ju att någonstans när han är i botten, när han tänker att allting är kört, så får han ändå en tanke. Och det är att han kanske ändå skulle återvända hem. Och ibland så tänker jag att när man läser Bibelns stora berättelse, så säger ju Bibeln att Gud finns först. Sen skapar han en skapelse och så skapar han människa. Och det är liksom Gud, människa och skapelse. Men människan säger: nej, men vi vill inte ha med dig att göra, Gud. Vi vill klara oss själva. Så man säger hej då till Gud och så tänker man: vi ska klara oss själva. Problemet är bara att människan efter den dagen söker i skapelsen efter det som bara Gud kan ge. Om Gud har skapat dig så finns det vissa saker som bara Gud kan ge in i ditt liv.
Men om du säger hej då till Gud så kommer det finnas ett tomrum hos dig som ingenting kan fylla. Det är precis det här som händer för sonen. Han har en far som älskar honom, som till och med tar farväl på ett gott sätt. Men han sviker honom, säger hej då och drar. Och någonstans längs vägen så inser han, det är någonting som jag saknar. Det är någonting som jag inte längre har. Det är någonting som sprit, kvinnor och sång, som han sa förr. Men det är någonting som jag inte hittar som det är som jag en gång hade. Och då kommer han till besinning. Då kommer han till någon slags insikt. Och min erfarenhet är att väldigt många människor, när man är i en krissituation, när man har letat efter det man trodde, i alkohol, i sprit, i droger, i sex, något tillfälle så hör man en röst, få en tanke som säger, kanske skulle du vända om. Kanske skulle du gå en annan väg. Och flera av er som sitter här har ju hört den rösten någon gång. Hur vet man att den rösten är Guds röst? Jag brukar tänka att det är två kännetecken. Det första är att den alltid talar till din djupaste längtan. Du längtar efter närhet men har bara sökt dig i sex. Du längtar efter att vara älskad precis som du är, men du tror att du måste göra det till för alla andra. Du längtar efter att få fly din vardag och därför söker du alkohol. Men egentligen skulle du bara vilja trivas med dig själv. Och så kommer Gud och så säger han någonting om det absolut djupaste hos dig. För den här sonen handlade om att han faktiskt hade ett hem. Han hade en plats där han var älskad och sedd, inte för sina cash, inte för sina fester, utan för vem han var på insidan. Det är det första. Det talar till din djupaste längtan. Det andra är att när Gud talar in i en människas liv så får han alltid dig att tänka, jag kanske skulle ta ett steg hemåt. Om du någon gång hamnar i en situation där du tänker, jag ställer till det rejält. Och så hör du en röst som säger, du kommer aldrig ta dig härifrån. Gud är inte nöjd. Människor kommer aldrig förlåta. Det är kört för dig. Då är det bara ett som är säkert. Och det är att den rösten, det är inte Guds röst in i ditt liv. För när Gud kommer till en människa så säger han alltid, ska inte du ta ett steg hem till mig? Jag vet ju när jag... Många av er är ju tv-spelsgenerationen och jag är helt värdelös på tv. Varenda tv-spel, så fort jag spelar så kommer det där game over. Men när jag är en sån där brädspelsfamilj som alltid spelade Monopol hemma. Och då var det ju alltid det att när man misslyckades så fick man istället komma tillbaka till gå. Kommer du ihåg det? Och så fick man börja om. Det är ju det som kristen tro säger. Vad händer en människa som gör bort? Det är inte game over. Utan det är tillbaks till gå. Försök en gång till. Och så står det att den här sonen som har gett sig av, han tänker så här, ni hörde i berättelsen. Kanske kan jag komma hem till familjeföretaget. Och så kanske jag kan få jobb och lön. Och med den lönen så kanske jag kan betala tillbaks lite av allt det jag har ställt till med. Så han förbereder liksom, jag ska komma hem, jag ska säga till pappa, jag behöver inte mycket lön, jag kan liksom äta nudelsoppa. Och sen ska jag bara spara och så ska han få allting det. Och då kanske efter 10 år, 12 år, 14 år så kommer pappa ta emot mig. Men när sonen är på väg hem, vad står det då? Ja, men då står det att pappan kommer sonen till mötes. Och innan sonen, jag vet inte om ni har varit med om det någon gång, typ kvaddat pappas bil. Och man liksom har förberett det där försvarstalet och man tänker bara, men det var halt och hon var snygg och ja, men du vet, allt det där. Och så står pappa på liksom garageuppfarten och så säger han bara, vilken tur att du mår bra. Den känslan. Det är den känslan som möter sonen. Han har gjort bort det, han har supit bort pengarna. Han har förberett ett försvarstal och så kommer han hem och så står pappan och säger bara, välkommen hem. Ja, men du, jag tänkte jag kunde jobba. Du, vi ställer till med fest. Grillfest. Helgrillat vildsvin. Bara upp med det. På med musiken. In med DJ. Och så ställer han till med värsta festen. Det är ju den första sonen, den här sonen.
Och ni som känner igen den här berättelsen, ni vet att det är två söner, precis som jag sa. Och det är ju den andra sonen. Han är ju den som har skött sig 100%. Han är den som har varit hemma hela tiden, klivit upp på morgonen, jobbat för företagets bästa. Och så ser han hur fadern bara öppnar famnen för den här sonen och han kan inte riktigt ta det. Han pallar inte att den här sonen bara ska kliva in rakt in till en dukad fest. Så han ställer sig utanför. Och så vill han inte ha någonting med det här kalaset att göra. Och pappan, han får gå ut till sonen och försöka tala honom till rätta. Han får gå ut och så får han säga, men du ska inte du komma in till vårt kalas? Och då säger han ju så här. Jag har ju tjänat dig alla dagar. Jag har inte slösat en spänn. Jag har gjort allt det man ska. Jag har fyllt i skattedeklarationen. Jag har vikt min tvätt. Jag har skött mig 100%. Aldrig har du bokat in en DJ för min skull. Aldrig har du grillat ett vildsvin för min skull. Men han som har supit upp allt, gjort bort sig totalt, då står du med öppen famn. Och då svarar pappan följande. Fadern sa till honom, mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi hålla fest och vara glada, för din bror var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen. När man hör den här berättelsen, som många av er har hört, liknelsen om den förlorade sonen i lite modern tappning, så brukar man vid det här tillfället på något sätt fråga, vem är du? När du hör den här berättelsen, vem känner du att du är? Är du en av dem som någon gång har gjort bort dig totalt? Tagit avstånd? Vi är ju en del av den generationen. Man ska vara fri och självständig. Säg hej då till gamla traditioner. Mormor trodde på Gud. Aldrig att jag tror på Gud. Staten har sagt det där. Då ska jag tvärt emot. Man ska vara så fri och självständig som möjligt. Man ska liksom bara ut och hitta sig själv. Jag tänkte på det när jag flög sist. Så var det en sån här stor bokhylla med så här självhjälpsböcker. Och så tänkte jag, den här bokhyllan blir bara större och större. Om allt det här funkade, borde det inte vara så att de säljer färre sådana böcker? Att folk mådde bättre och bättre och inte behövde de böckerna. Men det är ju hela tiden, vi ska hitta oss själva, vi ska gå ut på äventyr. Du kanske känner igen dig i det. Eller så känner du igen dig i den kvarvarande sonen. Du känner att du har gjort så mycket rätt. Du har ju skött allt, du konfirmerade sig, du åkte på bibelskola, du har inte gjort bort dig, du liksom har skött dig på alla synpunkter. Sen kommer det en massa andra människor som inte riktigt gör som de borde. Du ställer upp i kyrkan, men det gör ju ingen annan. Av de där 170 000 vi samlar in till hjälpkassan, visst var det du som gav mest? Och här står man på schemat och jag ska vara förebedjare eller värd i dörren och de andra dyker aldrig upp. Men jag är här och jag har alltid varit här. Men de andra, de glider in på backyard party som att det liksom är, de ställer till med fest, men jag... Och så inser jag bara när jag hör den här berättelsen att jag har ju allt det här i mig. Alltså jag har ju haft perioder när jag har varit som den här sonen. Och ibland kan jag vara det fortfarande. Jag bara, men strunta i det. Jag pallar inte tryck, jag pallar inte krav. Jag vill bara vara min egen. Ingen ska säga till mig hur jag lever mitt liv. Och så vill man ta avstånd, man vill vara annorlunda, man vill hitta sig själv. Och ibland så är jag ju som den här sonen. Och tänker, varför tar inte ni ansvar? Ni säger att ni är så unga, ni är 22, 23, 24, 25. Kom igen! Och sen ibland inser jag, och det är på mina bästa dagar, så lyckas jag vara lite som fadern. När någon säger, men du Erik, jag vill inte ha med det här med tron att göra längre. Istället för att säga till den, du borde, kom igen nu, satsa lite till. Så har jag haft möjlighet ibland att säga, jag förstår. Du är välkommen tillbaka. Så inser jag att jag har alla de här tre rollerna i mig samtidigt.
Men det som den här berättelsen säger, det är ju att den säger några viktiga grejer. Tänk på vilka som hörde den här först. Vem säger Jesus den här berättelsen till? Jo, det är till fariséerna och skriftlärda som anklagar honom för vad då? För att äta och dricka med syndare. Och så berättar den här berättelsen, Jesus den här berättelsen för att säga, vem är Gud? Jo, men han är som en god far som den dagen du säger, jag vill inte ha något med dig att göra, då kommer han inte tvinga dig. Han kommer låta dig gå, men han kommer göra det med sin välsignelse. Och den dagen du känner, ja, men jag måste hem. Jag måste hem till köksbordet. Då är han där med sin öppna famn. Och om du är här och tänker, det har varit game over i mitt liv. Jag har varit ute och festat, jag har legat med fel personer, jag har druckit för mycket, jag har satsat på fel saker. Det står inte game over över ditt liv. Om du skulle höra Guds röst just nu, jag vill verkligen att du ska få med dig det här enkla. Om du hörde Guds röst just nu så skulle du säga att det enda som kan fylla din djupaste längtan, det är Gud själv. Och det du kan göra ikväll, det är att bara ta ett steg mot honom. Så enkelt. Och samtidigt så svårt. För vi tänker, jag måste förtjäna. Om jag arbetar mig upp. Jag kommer hem och gräver lite hos farsan. Det finns ingenting du kan göra för att få honom att älska dig mer. Och det finns ingenting du kan göra för att få honom att älska dig mindre. Det är vad kristen tro säger. Så när vi strax ska ha ett dop, så säger ju dopet att det spelar ingen roll hur långt bort du har gått. Den dagen du kommer till besinning, den dagen du tänker, ja, men jag vill hem till Gud, då finns det inte en trappa att klättra, utan då står han med sin öppna famn. Dopgraven är som en stor öppen famn där vi säger, och då kanske någon av er sitter där och tänker, ja, men du vet, en och annan har ju tatuering och jag har sett någon röka och har de gått bibelskola och hur många gånger? Det är inte det det handlar om. Utan kristen tro säger att den dagen du vänder om hem till Gud så står han med en öppen famn. Och jag har sagt det så många gånger, när jag säger att jag är pastor så brukar ju någon fråga, så du tror på Gud? Jag bara, ja, jo, det ingår lite i jobbet så. Och då vill ju en del markera, särskilt i Stockholm, man är så ängslig ibland för tro. Och så säger man, ja, men jag tror inte på Gud. Och då brukar jag fråga, okej, vilken Gud tror du inte på? Ja, men jag tror inte på en Gud som vill kontrollera mitt liv och tvinga mig till vissa saker och vill att jag ska leva si eller så. Och då säger jag, nej, jag tror inte heller på den guden. För jag tror på en Gud som är som en god far. Så om du lämnar hemmet och sticker iväg, om du super upp allt och gör av med allt, om du sviker honom den dagen du kommer till besinning och säger, jag vill hem igen, då står han med en öppen famn. Den guden tror jag på. Och varje tillfälle jag tänker, jag är den goda sonen. Jag är den sonen som gör allting rätt. Jag är ju till och med pastor. Då träffar jag som Linus och Mattias som ska döpa sig och så inser jag, allt i tron är nåd. Det finns ingenting som gör att jag förtjänar Guds kärlek. Vad är det som de här två bröderna har gemensamt? En enda sak. Att de är söner till samma far. Så att du är kristen, det handlar inte om att du är så himla bra. Utan det handlar om att din far är så god. Det här är den enkla kristna tron. Den här berättelsen skulle jag säga är den viktigaste berättelsen i Nya Testamentet som Jesus ger. Varför då? För att den säger något så otroligt grundläggande om Gud. Han är som en god far som skapar möjligheter och förutsättningar. Om du sviker honom så står han med en öppen famn. Och så säger den till alla oss som ibland blir lite väl religiösa. Det handlar inte om din moral. Det handlar inte om hur god du är. Utan det handlar om att du är hans son. Därför så är den här berättelsen min favoritberättelse i Nya Testamentet. För den säger något om vem Gud är. Den påminner mig att när jag är bort mig så är vägen kort hem. Och den påminner mig att när jag tror att jag är lite väl bra, att det inte är därför som Gud älskar mig. Vi gör så att vi ber en bön och sen ska vi vara med om ett dop. Jesus, du ser oss den här söndagen. Vi som har kommit hit.
Du ser den som känner sig som en förlorad son eller dotter. Där man har gjort någonting eller sagt någonting eller kanske bara tappat bort tron på dig. Och det känns som att vägen är väldigt lång hem igen. Jag ber om att du just nu ska komma med din röst som säger, ta ett steg hem igen. Jag står med en öppen famn. Och så ber jag för den som kämpar för att leva upp. Leva rätt, säga rätt, göra rätt. Där som vi alla kan hamna. Påminn oss med den här berättelsen att det finns en sak som gör att vi får vara med i din familj. Och det är att vi är dina barn. Ingenting vi kan göra kan få dig att älska oss mer. Ingenting vi kan göra kan få dig att älska oss mindre. Och så ber jag att vi alla i den här kyrkan och på fylla 18 skulle vara lite mer som fadern. Att vi skulle kunna härbärgera när någon misslyckas. Att vi inte skulle vara så snara och döma alla andra hela tiden. Att vi inte skulle sitta vid middagsborden och skvallra om någon som har misslyckats. Utan att vi skulle tänka, hoppas han kommer hem igen. Hoppas att det går okej för henne igen. Låt oss bli som en god far där människor hittar in i den här kyrkan. Oavsett vem de är, oavsett vad de är. För din nåd är den som gör att alla vi här är dina barn. Amen.